den oproportionerliga mängden kaos i världen, kan jag säga så här. Allting består av en mix av ordning och kaos, av sanning och lugn, av verklighet och fiktion. Så som det verkar nu, så verkar vi leva i ett bizarrt universum där kaoset har tagit överhanden, där ordningen har försvunnit. Vi lever i ett parallellt universum, ungefär som det som Stålmannen brukade besöka, det bizarra universumet. Så som det verkar, så verkar vi alla ha blivit Stålmannen nu och befinner oss i ett bizarra universum där allting är ställt på huvudet. Så att vi behöver studera Stålmannens trick, hur han bar sig åt för att ta sig tillbaka från bizarra universumet till hans riktiga hem. Vi behöver ta oss tillbaka till vårt riktiga hem. Vi måste sluta lyda marionetter och clowner. Vi måste börja tänka själva och ta ansvar för våra egna liv och för de beslut som